Jag har fått tips här om att det är många som undrar hur man får loss de här luckorna på ett IKEA Factumkök. Faktiskt ganska smidigt. Man tar loss den här. Varje sida. Så. Medan man drar ut själva fronten så lyfter man lite upp. Ja. Allt. Och för att sätta i dem igen så in med dem så långt som möjligt. Så. Färdigt!